på dig! I detta avsnitt ska vi ta ut ledlagrarna som sitter i bommen. Ja, och detta är alltså del 3 i vår renovering av infästningen till bommen på våran Åkerman H7C. Ja, vad håller du på med för någonting nu? Nu håller jag på att torka bort det gamla fettet här. Så jag är utrustad med plasthandskar och rulla hushållspapper. Här är klabbigt. Kan man säga. Och sen så ska ju då den här segelsäkringen bort som sitter här under. Som man ser där. Och sen ska vi ut med ledlaget och försöka byta dem då. Det är tanken. Det är tanken, ja. Och så är det ju så att vi har ju beställt en del delar. Ja. Precis, så vi hoppas vi kommer nu kanske på måndag, tisdag någon gång. Får vi se. Vi har fått hem grejer vad vi behöver. Precis. Ja. Så blir det mer med. Ja, hur går det här? Jo, men det börjar ta sig. Gött. Det ska bli skönt att slippa det här klabbandet. Ja, det hatar du. Ja, det är inte jättekul. Nej, men nu börjar man ju se ren metall här och det blir rätt schysst i öronen här också. Det är ganska rent så det tar sig. Det är bra, gå på rätt håll. Ja. Det gnetas på. Det är det viktigaste. Så är det. Ja, vad ska du greja med nu? Nu ska jag ta bort segelsäkringen här. Så har jag lånat mig en fin tång. Gött. Ja, den här storleken använder man inte så ofta, men när den behövs så är det gött att ha, tänker jag. Ja. Så det är schysst att få låna den. Oj. Så nice! Nice. Så, då kan jag rengöra den med sen. Bra. Så nu ser man ledlagret här. De är lite dåliga de här. Den ska bytas. Hoppas inte de sitter för hårt. Det märker vi snart. Ja, det har vi beställt som sagt. Yes. Inte fin ofta man använder den här, men... Ja, det ser inte jättesleten ut. Nej, den är faktiskt 10 år gammal. Så det var... Ja, det är ibland som sagt. Se om vi kan bygga en liten avdragare här kanske. Banka ut ledlagarna då. Jag vet inte när du fast den under spetset. Ja, så jag får testa lite. Så får vi se vad de fram till. En hammare som går på fel håll. Det är nice. Ja, det är bra. Ska vi se här. Jag knappt ihåg det här som sitter. En bläckfisk. Ja. Se om den här funkar. Det är bra grepp. Ja, se om det funkar att dra innerringen nu då. Spänner vi lite för bara. Jag håller lite där. Tack.
mycket. Så någonting. Gud, hela armen bara. Den kommer inte riktigt av sig själv. Nej. Det var ju gött att verktygen fick användas lite i alla fall. Ja, det blir lite skit i alla fall. Ja. Hopp. Hopp, Här får du finura lite till så går jag och staplar lite mer ved. så gör vi. Det har läckt igenom lite på någon kolv så man ser ju att aggregatet åkt lite framåt. Syns på vår så kallade takstol. Så det ska rättas till nu. Det hade ju klart inte skadat med en sträva till framåt. Det är tips till dig som ska greja med liknande. Det var ju ändå gött. Det ser bättre ut, va? Ja, det var väldigt skillnad. Läcker igenom lite de här gamla cylindrarna. Mm. Det har ju börjat flytta på sig lite. Ja, Men har lite koll på grejerna. exakt. Så nu ska vi ha ut ledlagarna då ju. Ja. Den där får vi... Du hade någon liten lösning du tänkte på. Jag fick ju tips från Bengt-Oves gräv där att man skulle svetsa på dem. Bara för att bränna på så de krymper ihop så, man hoppar ut, så de kan hoppa ut sen. Mm. Kanske du testat? Ja, Ja, det blir bra. men jag skaffar lite mer förlängningskablar eller låna trefaskabel. Mm. För når inte från maskinhallen hit, de vi har. Det får vi lösa. Yes! Bra. Testade slaghammaren på insidan och där kom det sakta men säkert utåt. Det är klart ett tecken på att det är lite slitet i alla fall. Men... Oj. Ja. Yes. Det är bra, ja. Någon hade lite bråttom här. Ja, jobbet gick lite för kameran. Ja. Så vad har du gjort här nu då? Det här yttersta ledlaget satt ju väldigt hårt. Det rörde sig inte. Så jag tog vinkelslipen och kapade där. Sen roterade jag 180 grader. Kapade på andra sidan. Så nu har jag fått loss det här ju. Det gamla. Gött ju. Ser här att det är lite slätet. Ja. Men det kunde säkert värre ut. Så nu ska vi försöka få ut. Får du se om jag ska svetsa då eller jag ska banka lite. Den här går ju att komma åt. Mm. Och den där inne gick ju som ni såg med avdragen. Ja. Lite tjurig men den gick så det var ju skönt. Ja då. Lite tjuriga som vi också kan vara ibland. Så. Inte då. Inte då. Ja, det är bra. Så nu kör vi vidare med det. Gött. Den sitter hårt den. Ja, Vi får ta och svetsa lite på den och testa. Nu så. Svetsa lite. Se om det händer något. Kul att svetsa lite, det var en stund sedan. Ja, precis. Ge mig en pinne till. Yes. Var har du dem bakom dig här ju? En pinne for you.
Sådär någonting. Det har ju inte blivit en finsvets där ju. Nej, för detta görs ju för att det ska liksom bli varmt och krympa upp lite. Ja, fast det blir varmt och sen kanske den expanderar lite, men sen ska ju svetsen dra ihop den här meningen. Precis. Så kan den dra ihop de 10 där så, Ja, det så gör ploppar ju den sitt. ut, hoppas vi. Mm, Spännande! Nu får vi låta den kallna lite. det får vi göra. Ja, nu har det ju svalnat här hoppas vi. Och då ska David få ut sina aggressioner här nu. Kommer du få ta i? Oh yeah! Oh yeah! Watch Nej, vi får out! se om den har dratt ihop sig lite och då borde den vara lite lös nu. Det märker vi ju snart. Mm. Alltså den poppar inte ut av sig själv riktigt, gör det ju Det inte. kan vi inte se. Så jag tror vi ska svetsa lite till faktiskt. Ja, får du Lite göra. mer värme på han. Yes. Du vet ju, han är ju grym på att svetsa gubben. Oj, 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 oj. oj. Oj, oj. Pinne. Pinne. Mer svets. Nu har du fått lite mer svets, ja. Händer något? Sakta men säkert. Jojomän! Kul. Kan inte typ bara Peltor sponsra oss med några feta hörselskydd? Sådana tuffa med intercom. Exakt, det behöver vi. Ja, det har varit nice. Asbra. Det är väl arbetsställning, men det som inte är asbra. Ja, men det har varit med om värre. Ja, men den här krympmetoden den funkar ju. Tack Det är Benke. nice. Får ont i armarna. Ja. Nej, jag behöver inte gå till gymmet idag inte. Nej, jag slapp idag med. Oj, nu har jag jävla spruckit med. Ja, de här delarna faktiskt. Ja. Men de spricker också lätt när man svetsar. Så det är inte orimligt. Nej, jag hade nog lite ofast. Du... Ta den. Är vi snart klara? Ah, Åh gud, åh gud. Den sitter bra. Oj, glapp i den här.
Nej, sitter fint. Det är bra. Det får man ju ändå vara glad för, även om det är kämpigt. Ja. Så är det ju ett tecken på att det är bra liksom ändå. Ja. Det går ju väldigt Jag tänker, jag vill att du slår i den änden. Att man har lite ont i armarna. Ja. Där. Så, tack. Nice! Oh yeah. Ja, då får vi fira idag med. Ja. Celebration time. Mm. Again. Det är kul. Ja. Det är skönt när det flyter på. Det är fett nice. Och det blir så att man hinner med vad man har tänkt sig. När man är på grejer. Inte ofta annars. Nej. Men så länge det går framåt så får man vara nöjd. Ja, men Åke har varit snäll mot oss, får man ju säga. Så det får man inte gnälla på. Ja. Ledlagren är nu borta. Ja. Det är gött. Känns riktigt nice. Ja. Och vi testade ju ett par olika metoder. Det var ju kul att få svetsa lite. Ja. Och lite sugen på att testa den metoden, kan man ju erkänna. Ja. Så det var ju, ja men det är grymt det är det. Väldigt användbart, för det är klart, drar det ihop sig en tiondel, det gör ju jättemycket på sådana här grejer. Verkligen. Så det är schysst. Gött. Och nu då, vi har ju fått hem ledlager. Ja, kolla så rent och snyggt. Kolla så grant va? Det är trevligt. Och nu, du har ju grejat lite, för det är ju sen när vi ska ta och få dem på plats så får man ju inte slå på... Nej, alltså man vill ju på inte inne. liksom, man kan ju inte gärna banka och slå och dra på denna. För det är liksom, då skadar man ju själva lagerbanan som är här mellan innerringen och ytterringen. Så då har du fixat lite? Ja, så jag var ju och fräste lite. Så här är ju en av delarna jag gjorde. Och då har vi en kant här, så den kanten kommer ligga an på ytterringen. Så. Så frästar det här liksom aldrig på innerringen. Det är skitbra. Ja, så det blir nog nice. Och sen gjorde jag ju en mothållsbricka här. Med en liten styrkant på det. Invändigt 219,5. Inte det där? Ja, det gjorde det sista. Och den passar ju egentligen i. Så då. Sådär ja. Och så är det ett hål i mitten. Ja, precis. Varför är det ett hål i mitten? Gissa en gång. Gissa en gång. Kan det vara för att man ska sätta någon gängstång eller något sånt gängstång och hålla ihop det kanske? Precis. Mm. Så den här brickan på ena sidan. Och sen på andra sidan blir det ju ledlager. Och den här då. Så ska man ju mer eller mindre kunna ta en gängstång och dra ihop det här. Eller en liten hydraulisk domkraft kanske. Det hade varit trevligt. Ja. Att ta och investera en sån. Ja. Men det blir väl bra. Ja, känns gött. Det går framåt. Och nu, expanderbultarna har ju inte kommit ännu. Nej, de är på väg. Så ja, vi får väl säga tack för att du har tittat på den här filmen. Så syns vi nästa gång. Ha det fint! Ha det gött!